Men redan direkt då på det här första toppmötet i Alaska så blev det en ganska häftig konfrontation på en gång, va? Där båda parterna markerade i väldigt skarpa ordalag då sina positioner och sådär. Så, och det här tycker jag, både när det gäller Trump-åren och framför allt med covid-pandemin, så börjar man i allt högre grad beskriva USA som en stormakt med på dekis. Man anser alltid att USA är en supermakt, stormakt som är lite, inte högre rang, men man har liksom centerpositioner, man säger så, i världen. Men man beskriver USA som en stormakt med på dekis, där Kina då kan komma ifatt och förbi. Relationen mellan Kina och USA är ständigt aktuell. President Biden har suttit vid rodret i snart ett halvår, 5G-frågan är hetare än någonsin och Kina fortsätter stärka sin position i den globala ekonomin. Det är minst sagt dags för en uppdatering på temat USA och Kina. Vi har därför bjudit in två av våra tidigare gäster. Välkomna tillbaka till Rapporterat, Björn Ottosson, forskare och USA-expert. Tack så mycket. Och Johan Englund, analytiker och Kina-expert. Tack så mycket. Vi får väl ändå börja med nuläget. Hur skulle ni beskriva nuläget i relationen mellan Kina och USA? Väldigt kortfattat, frostigt skulle jag säga. Det är också väldigt ansträngda. Det känns som att Kina och USA blir allt mer konfrontativa i snart sett varje ämne, varje dimension. Och det intrycket är att det börjar sättas nu att det här är två globala stormakter som konkurrerar med varandra. Att det börjar år för år nu sjunka in. Och man ser på varandra som strategiska hot och rivaler. Hur liksom ömtålig är den här situationen? Vi spelar in det här den 27 maj 2021. Hur långt bäst före datum vågar man liksom sätta på en sån här analys? Jag skulle säga... Alltså spänningen mellan USA och Kina är ju, de rör sig över så pass många dimensioner så att det kan ju lätt påverka, så att säga. Alltså det rör sig på militära, politiska och ekonomiska dimensioner, så att det är mycket som kan påverka, såklart. Men med det sagt så är det, vilket vi har kommit fram till under våra rapporter som jag skrivit också, att de här motsättningar som vi kommer att prata om senare, då, att de är väldigt grundläggande och väldigt permanenta, vilket gör att de kommer kvar under väldigt lång tid. Sen ska man ju alltid undvika att sätta datum, såklart, men under närmaste åskådlig framtid, åtminstone 10 års sikt, säger jag i alla fall att det här kommer vara väldigt permanenta motsättningar. Så det är liksom en stabil frostighet? Ja, det är ju många som använder den här kalla krigsanalogin då. Det ska man vara extremt försiktig med, tycker jag. Men det är ju två stormakter som har, alltså, intressekonflikter. Va? Deras nationella intressen kolliderar på en rad områden. Och de här intressena kommer inte ändras. Därför kommer konflikten bestå över längre tid. Sen naturligtvis så kan man ju se, alltså, det kommer ju ske massa ytförändringar. Och det kan bli bråk över enskilda frågor. Det kan också bli att man samarbetar på enskilda frågor. Men intressekonflikten kommer bestå. Och därför kommer det vara konflikt länge. Och det är ju lite det som vår studie pekar ut. Och där får vi slå oss lite för bröstet också. Och säga att vi har haft lite rätt på det sättet. Att nu har Biden kommit in, han har varit president i ungefär 100 dagar och det är en ganska slående kontinuitet i politiken. Och det här har ju att göra med just det här att det spelar inte så vansinnigt stor roll vem som är ledare här när vi pratar nationella intressen. De går djupare än så. Just det, och vi ska gå in på de här grundläggande motsättningarna. Vilka är de i nuläget? Den grundläggande motsättningen är ju, om vi kan vilja följa den strukturen som vi har i vår studie, då, som det är, de är politiska, ekonomiska och militära, eller säkerhetspolitiska. Och politiskt så har man grundläggande motsättningar från att man har väldigt annorlunda politiska system. Man har annorlunda syn på vad som utgör ett legitimt och acceptabelt system, både inrikes såväl som utrikespolitiskt. Och ekonomiskt så har man väldigt olika syn på vad statens roll ska vara. USA drivs mycket mer om att det ska vara öppna marknader och staten ska ha minimal intervention, varav Kina från sitt perspektiv betraktar statens roll som vara, det är något som är, det har varit nyckeln till deras framgång. Det är huvudkärnan i deras politiska och ekonomiska system också. Sen har ju båda de här länderna även identifierat framtidsteknologier som något som är väldigt viktigt för den som kommer anta det globala ledarskapet. Så det, där är man kanske överens, så att säga, om vad teknologi är viktiga. Men det försätter de här två länderna i en väldigt vass och spetsig konkurrenssituation.
Jag kan kanske fylla i där då att från amerikansk sida då som jag har studerat närmare så är det ju att USA hade ju förväntningar på Kina när man bjöd in Kina i en rad internationella organisationer, och det fanns ett slags förhoppning här att genom att bjuda in Kina i exempelvis WTO så skulle den kinesiska regimen lära sig att agera mer regelföljande och långsamt förändra sig då i en positiv riktning för USA, och att så småningom skulle Kina då bli en bärare av den här ordningen istället för att vilja omkullkasta den eller revidera den då. Och då har ju USA väldigt länge då kanske tonat ner friktioner i relationen, för att man har hela tiden den här förhoppningen att Kina faktiskt ska ändra sig har funnits där. Och sen med Trump, när han kom in så synade han det. Det har ju funnits på horisonten länge att Kina inte har förändrat sig. Men han menade att det här antagandet att Kina ska ändra sig tack vare eller på grund av de här medlemskapen är helt fel, helt enkelt, menar han. Och nu har liksom tonen skiftat i Washington, och i det här avseendet har ju Trump varit väldigt framgångsrik. Att människor, både politiker men även det amerikanska folket, betraktar Kina väldigt annorlunda idag än tidigare. Och det är mycket mer konfrontativt, och det här är någonting som när opinionen har vänt här, det är väldigt svårt att vända tillbaka. Så att det här är också ytterligare ett argument för att den här konflikten kommer hålla på länge. Och nu när man börjar titta då närmare på och betona att Kina faktiskt inte har förändrat sig, då ser man alldeles plötsligt att Kina bryter ju mot massor med internationella regler. De fuskar i de internationella ekonomiska systemen, de stjäl USAs teknologi, bryter mot immaterialrättsliga lagar och såna här saker. Och att de verkar inte alls vilja vara då den här regelföljande staten, utan de har liksom globala ambitioner. De vill ha regional hegemoni, men de har också en ambition att ta över USAs roll som ledare. Och det här är någonting som vi kanske kommer att prata mer om nu i fortsatta samtalet. Men från amerikansk sida så är det ett ganska dramatiskt skifte som har skett de sista åren. Jag kan lägga till också, som Björn är inne på, att det är, från amerikansk perspektiv uppenbarligen har det kommit fram då, det är väldigt djup misstro, väldigt djup aversion egentligen mot Kina. Men och från kinesiskt håll också, och det här ligger från båda hållen sett, att det finns en extremt, ska jag säga, väldigt djup misstro sinsemellan. Man ser alltså att det den andra gör är dimensionerat och utformat för att underminera den andra, om man säger så. Och från kinesiskt perspektiv, när man betraktar USA, så ser man att deras agerande är en form av indringningsstrategi där man ska förhindra kinesisk utveckling, man ska förhindra Kina att ta sin, vad man uppfattar själv som sin rättmätiga plats i världen. Och det, återigen, det skapar ju då den här väldigt konfrontatoriska situationen. Sen det kan också vara värt att bli, angående grundläggande motsättningar, det är lite svårt att sätta finger på, med det här kollektivism mot individualism. Mm. De här värderingarna skiljer sig också åt. Där finns det andra, där finns också sociala, kulturella och ekonomiska och historiska anledningar som vi kanske inte behöver gå in på helt. Men det ligger också skvalpar där i bakgrunden också, som gör att de här skilda mot varandra. Man kan ju fylla i där då att för att vara lite mer kortfattad med det jag sa tidigare, just det här, tidigare betonade man mer likheter, va? Man såg likheter i varandra, i alla fall från amerikansk sida, och nu betonar man liksom konflikt och skillnader. Just det. Och det är ett intressant skifte då. Vilka likheter var det man betonade förut då? Ja, men det är ju intressant då från amerikansk sida, det här med att det finns och har funnits länge den här idén om att det finns en liten amerikan i alla som vill ut, ja. Så att säga. Att den amerikanska visionen om ett gott liv delas egentligen av alla. I grund och botten. Ja, liksom. I grund och botten. Va? Så att om man då bjuder in Kina här, eller du vet, om människor får lite mer frihet, då kommer de inse att det amerikanska systemet är rätt och gott. Ungefär sådär, va? Väldigt förenklat då. Men att det ligger någonting i det. Va? Och då har man ju trott att Kina faktiskt ska ändra sig. Att när Kina får mer ekonomiska friheter, då kommer det leda till tillväxt. Och den här tillväxten kommer leda till en framväxande medelklass. Och den här medelklassen kommer vilja kräva politiska friheter, för att på ekonomiska friheter följer
krav på polis. Man vill ha mer frihet helt enkelt. Det är så amerikanska liberala resonemanget går. Och då har man antagit att det är så här det ska bli. Och sen visar det sig att Kina, deras ekonomi växer som det knakar. Men det här kraven och den här framväxande medelklassen verkar inte riktigt kräva de här friheterna. Eller så trycks de ner då av den kinesiska regimen. Men där finns det en slags likhet då. Eller en påstådd, en vilja till att det ska finnas en likhet. Ja, det är ett amerikanskt antagande och det gäller ju inte bara USA mot Kina, utan det här har vi sett i massa andra fall, både historiska och nu. Men finns det några likheter i realiteten då? Alltså som inte är antaganden från USAs sida? Det är på lite mer abstrakt plan finns det klart likheter, att båda är två väldigt stora makter som har egentligen ganska självcentrerad syn på sig själv i vilken plats man har i världen. Man ser sig själv som väldigt, det finns en amerikansk exceptionalism, den som man pratar om från amerikansk håll, det tycker jag man ser absolut i Kina också. Man är exceptionell, man har ett mätet plats där man ska vara en stor aktör och ha ledartröja så att säga. Och vad det kan då innebära för hur man kan inte lösa konflikter, det är ganska svårt att se om, men det är möjligt att man ser att man är en stor aktör som dras in i stora frågor, gör att man kanske kan möjligtvis kunna förbi sig kanske mindre frågor inom situationstecken och därmed då ska kunna hitta ytor att kunna samsas om. Å andra sidan så från sitt perspektiv är man inte alls lika hårdhudad om man jämför med USA när det gäller kritik, utan man är väldigt, det här har sett en stor skillnad på, sett en ökning på senaste åren, att man är mycket snabbare och mycket mer hård för att bemöta kritik idag. Ja, här får man ju göra åtskillnader också då mellan så att säga, regimerna och sen folken då. Och, nu är inte jag Kina-experten då, men jag kan ju våga mig påstå då kanske att det är den här båda kulturerna är i alla fall någorlunda familjeorienterade, man är hårt arbetande, man respekterar liksom entreprenörskap och såna här saker. Så det finns ju vissa kulturella likheter i alla fall då. Och ett tecken på att de här likheterna finns, det är ju att Hollywood-storfilmerna, liksom amerikansk producerad kultur, slår ju väldigt bra i Kina. Att det har ju kommit nu lite grann på grund av covid då, men att för Hollywood är ju marknaden större nu i Kina än vad den är i USA. Och det där ligger ju någon typ av likhet i alla fall. Alltså, det gör det, håller jag med om. Och från Kinas håll sett så har man ju alltid en väldigt ambivalent syn gentemot USA. Man har ju alltid beundrat faktiskt USA, att, som är den här som har lyckats komma framkant i teknologiska områden, man har byggt upp stor militärmakt och som Björn är inne på det här, man har varit en god entreprenörsanda och ja, man har byggt upp liksom en storhet om man säger så, som Kina vill beundra, men även irritera sig på delvis också för att det finns en skiljelinje där också som skiljer sig. Sen är det som Björn påpekar också, framförallt när det gäller Kina, att man måste väldigt mycket skilja på vad som är regering och vad som är folk, vad folket tycker. Och det är mycket svårare att se om vad folket tycker, för det finns inga oberoende undersökningar på det. Alltså jag säger det också, det är väldigt svårt också det här att skilja på den objektiva verkligheten, alltså de objektiva likheterna gentemot föreställningar, för att här har det ju handlat mycket om att när USA fortfarande hade den här politiken att man trodde att Kina skulle förändras, då betonade man de här likheterna så starkt och då beundrade man kinesisk effektivitet och det var väldigt många opinionsartiklar som pekade på Kina lite grann som ett exempel på då att och det användes också mycket för att kritisera det egna landet och att man skriver om ett annat land där, men att Kina är effektivt och Thomas Friedman, känd debattartikelförfattare och kolumnist, skrev jag, tänk om USA kunde vara Kina för en dag, vad mycket vi skulle kunna göra. Den typen av artiklar är mycket svårare att skriva idag då, för nu betonar man mer skillnaderna och vad som är det objektiva här, det är väldigt svårt att peka ut. Ja, det känns också svårt att dra nytta av den här likheten att båda är stormakter om man ändå inte är överens i sakfrågorna. Ja, eller att man kan ju i alla fall se att man har en likartad roll, va? Ja. Alltså så här rolluppfattning om vilka utmaningar man har och sådär, så att man kan ju förstå motpartens intressen och varför de gör som de gör och sådär, medan hade de varit helt olika då kanske man inte, det är svårare att sätta sig in i den andras dilemman, svårigheter och hur de beslutar och sådär. Sen är det en massa missförstånd i alla fall, men att man kan nog ändå som två storföretag eller någonting, att man kan känna igen sig i varandra
varandra som två konkurrenter. Ja, alltså det är ju, som jag säger, trots att det finns väldigt grundläggande motsättningar och missförstånd och kanske till viss grad ökande kunskap sinsemellan, så är det grann som Björn inne på det här, att man kan nog i ökande grad, tror jag, komma att förstå sin roll så när man är en global stormakt. Att det finns, USA har ju alltid haft krav, långt tid har haft krav på sig att när någonting händer i världen, då riktas blickarna mot USA. Vad ska USA göra? Hur ska USA agera? Det tror jag Kina i ökande grad kommer att känna kraven på sig själv också. Även om man har en grundsyn på, som skiljer sig mot USA, i vilken omfattning och vilken utformning man ska agera som stormakt. Vill man ha de ögonen på sig? Återigen, både ja och nej. Man är ambivalent. Man vill ta en global större roll. Man anser sig själv vara, och är väl också en global stormakt idag. Däremot så, och det går in med vad synen är på USA. Att Kina irriterar sig ofta på USA. Att man tycker att USA intervenerar andra länder. Man tycker att man skriver inte under på att det finns universella normer om demokrati och rättigheter. Så den rollen vill inte Kina ta, där man går in och dikterar hur folk ska tycka och tänka i form av politiska system. Offentligt i alla fall. Däremot så finns det ju såklart, det är sidospår såklart, men det finns ju i sina bilaterala relationer, så har man visst tryck på länder att de inte bör vara så alienerade med kinesiska intressen. Det är ju väldigt lätt att gå till och prata om motsättningarna, för de är ju många och tydliga. Men jag är ändå fortfarande intresserad av det som är likheter. Tycker man lika i vissa sakfrågor? Den frågan är svår, för att områdena där man samarbetar blir färre och färre. Och det har lite att göra med att man har konflikt på vissa områden, kan det väldigt snabbt smitta över på andra områden och sådär. Och det blir på grund av att den här kampen har blivit mer ideologisk. Att man betonar mer de skilda systemen, i alla fall från USAs sida. Då blir det svårare att samarbeta med Kina även i alla möjliga andra frågor som kanske inte alls har med just den typen av frågor att göra. Att det blir svårare att avgränsa frågor från varandra. Så att i USA nu, så inom Biden-administrationen, och det var likadant inom Trump-administrationen, så får man en konflikt här mellan, ska man försöka nå överenskommelser med Kina i miljöfrågan, eller ska man försöka pusha mänskliga rättigheter, eller ska vi försöka nå någon typ av samarbete i ekonomi? Men vad man än väljer här, så blir man tvungen att Man blir verkligen tvungen att välja här, va? Och vill man pusha miljöfrågan, ja, då kan man inte trycka på i mänskliga rättighetsfrågan kanske, för det kommer inte Kina acceptera och så vidare. Och då hamnar man i ett läge, det blir väldigt svårt att göra någonting, va? För att frågorna griper tag i varandra. Det borde ju finnas frågor, alltså rent objektivt så finns det frågor man kan tycka att så här borde man kunna hitta ytor för att kunna samarbeta. Miljöfrågan är en sån, och framförallt hälsofrågor har man ju ofta, innan pandemin slog till, så var ju det en sån fråga som återkommande kom upp, att hälsofrågor bör man kunna samarbeta om. Men sen slog covid-pandemin till, och det har vi sett att det är ju snarare åt andra hållet. Kina och USA har snarare konfliktytorna, eller pandemin har ju snarare bara ökat. Ja, där var ju inte minst Trump väldigt högljudd gentemot Kina. Hur skulle ni beskriva att relationen har förändrats på grund av pandemin? Ja, den, som helhet har den ju blivit betydligt sämre. Opinionsmätningar, alltså den amerikanska folket är ju rekordnegativt inställt gentemot Kina. Och Trump hjälpte ju till där med det också, men det har skett en klar gradvis försämring, och sen har det ju varit handelsbråk, och sen nu har ju också, man får inte glömma bort här att Trump var en oerhört kontroversiell figur, va? Och när Trump var hård mot Kina så fick ju han liksom mottryckningar från det demokratiska partiet och från kanske ett medieetablissemang som var anti-Trump i stor utsträckning. Och till exempel då den här frågan om virusets ursprung då, den frågan liksom löstes väldigt snabbt, va? Och nu här bara idag, igår och sådär, så har den börjat poppa upp igen på agendan här, att vänta ett tag här, nu måste vi titta på det här igen i alla fall, va? Och kommer den här frågan upp, då kan ju det försämra relationerna ytterligare. Om det skulle visa sig att det här viruset då inte härstammade från någon typ av mutation på en sån här wet market då, utan att det rör sig om någon labbläcka då.
Och nu får ni rätta mig om jag har fel, men det skedde väl också vissa handelsmässiga framsteg under Trump? Ja, alltså det är klart att eskalerar man en handelskonflikt och sen når man vissa avtal för att det eskalerar, då är frågan om det är framsteg. Men det är klart att förhandlingar har skett och pågår kontinuerligt då. Och sen är det ju så också att det här handlar ju väldigt mycket om huruvida man köper det här argumentet. Alltså därför den amerikanska idén, köper man argumentet att Kina faktiskt förändrar sig med de här handelsvillkoren som är gynnsamma för Kina då. Eller är det så att de faktiskt inte gör det, utnyttjar Kina snarare sin position här. Så att frågan är att eskalera eller ta upp de här frågorna på bordet. Det kan ju vara smärtsamt i kort sikt, men kanske gynnsamt för USA på längre sikt. Så att den här konflikten, den var ju ändå på gång så att säga. Men vad det här tar vägen, det återstår att se. Hur blir tonen i Kina när de får såna här anklagelser från Trump till exempel? Du har ju förmånen att kunna mandarin till exempel. Vad kan man läsa i de inhemska medierna och hur liksom skriver man om det här gentemot den kinesiska befolkningen? Det har ju ett litet skifte kan man säga de senare åren. Som jag var inne på tidigare så har man haft generellt ganska ambivalent syn mot USA som jag beskrev tidigare. Det är så att man å ena sidan beundrar man dem för det man har uppnått, och å andra sidan så är man väldigt irriterad över att man tycker att USA blandar sig i deras inre angelägenheter och påtvinga ett system så att säga som man inte själv vill ha. Under senare år så har man, så, och det här tycker jag både när det gäller under Trump-åren och framförallt med covid-pandemin, så börjar man i allt högre grad beskriva USA som en stormakt som är på dekis. Man anser alltid att USA är en supermakt, stormakt som är lite, inte högre rang, men man har liksom centerposition om man säger så i världen. Men man beskriver USA som en stormakt som är på dekis och där Kina då kan komma ifatt och förbi. Och det man betonar väldigt mycket idag ska jag vill säga, det är man betonar USA som ett väldigt splittrat, väldigt polariserat, väldigt kaotiskt land. Och det kan man ju göra också då för att legitimera sitt eget system, som att vara mer effektivt, vara bättre, vara ett mer medborgarvänligt, så de som kinesiska regeringen uttrycker det, ett system. Och återigen, covid-pandemin har verkligen givit vatten på kvarn för den tesen. Att gestalta USA som ett polariserat land ser vi också i att man gör i svensk media till exempel. Men gör man det då på ett annat sätt i Kina, alltså mer med en annan ton? Man pekar mycket mer på systemet, återspeglar en baksidor och defekter med demokratiska systemet. Och på så sätt kan man lyfta fram då det mer det enpartisystem som Kina har. Konstant och framförallt på covid-pandemin, men också just under Trump-eran så pekar man väldigt mycket på att det var väldigt rörigt. Och det är någonting som inte sker i Kina. Sedan Biden tillträdde, har det skett några konkreta förändringar i de bilaterala relationerna? Egentligen inte stora förändringar, utan snarare nyanser. Och generellt sett kan man säga så här att många människor har en tendens att överskatta skillnaderna i USAs utrikespolitik när en ny president tillträder. Att det finns en ganska slående kontinuitet i den amerikanska utrikespolitiken. Och ser vi nu här så är det ju så att de här konflikterna vi har pratat om tidigare, de består. Och till och med tonen, jag kanske förväntar mig att Biden-administrationens retorik i alla fall skulle tonas ner något, och sen skulle det vara bråk och konflikt bakom lyckta dörrar i alla möjliga tekniska småfrågor och så här, i alla förhandlingar och så. Men redan direkt då på det här första toppmötet i Alaska så blev det en ganska häftig konfrontation på en gång, va? Där båda parterna markerade i väldigt skarpa ordalag då sina positioner och sådär. Så att retoriken har varit tuff, och att amerikanska utrikesministern har pratat om vad som har hänt i Xinjiang i termer av folkmord till exempel, att det var en sån där sak man kanske skulle förvänta sig att det skulle kanske dröja lite, och så kommer administrationen påtala de här sakerna och så gör man det direkt, va? Det är en väldig kontinuitet även där, även om retoriken kanske har blivit lite mindre personlig då. Att Trump, han personifierade ju väldigt mycket politiken då och pratade om
olika ledare och såna här saker, det gör man kanske inte då, men att tonen, även tonen är hetsk. Och sen mycket av de här åtgärderna som vidtogs under Trump då, liksom hårda tag på handelsområdet, alltså avlista kinesiska bolag från amerikanska börser och såna här saker. Allt det här pågår, det är inte så att man har stoppat det här nu under Biden, utan man trycker på, va? Så tänker man att de här påtryckningarna som Trump etablerade, varför ska vi släppa på trycket, va? Vi bibehåller det, för det ger ju oss en bra förhandlingsposition då för framtiden. Så att det är en slående kontinuitet i USAs politik gentemot Kina. Och hur hanterar Kinas president den nya amerikanska presidenten? Nu har ju Xi Jinping och Joe Biden har inte träffats ännu. Och generellt sett så uttalar sig aldrig Xi Jinping explicit om andra ledare. Utan det låter man snarare ministrar och talespersoner och statliga medier göra. Varför gör han inte det? Ja, det är väl strategiskt att inte beblanda in, så att säga, den högsta ledaren i eventuella personliga disputer, och man kan lättare fjärma sig och man ger sig själv ett större handlingsutrymme. Okej, intressant. Det ska bli väldigt intressant nu när det här mötet kommer ske mellan Xi Jinping och Joe Biden. Men om man ser generellt hur Kina har tittat på det som händer, betraktat det som händer med USA gentemot mot Kina då, så var man nog väldigt ganska försiktigt förhoppningsfull ändå att Joe Biden inte skulle fortsätta den linje som Trump-administrationen har. Nu har man inte liksom kanske samma exakta spetsiga retorik, om man säger så, som Trump hade. Men man har nog från kinesiskt håll börjat insett att den här amerikanska motsättningen mot Kina, den kommer vara permanent. Det var inte specifikt bara för Trump-administrationen, utan man har insett nu att det här kommer vara mycket mer permanent, och man gör att man börjar positionera sig allt kraftfullare mot USA. Framförallt tror jag att man är väldigt orolig för det Biden gör, ju att man försöker mobilisera demokratiska koalitioner gentemot Kina. Det är man nog väldigt orolig för mot Kina. Man kan se att innan USA haft möte med olika länder, så har man varit innan och försökt varna de här länderna att inte gadda ihop sig, så att säga, med USA mot Kina. Och rent globalt och regionalt, vilka konsekvenser får de här spänningarna mellan de här två stormakterna? Ja, på global nivå så är det ju oerhörda konsekvenser. De är nästan, skulle jag säga, svåra att överskatta. Att när världen då, skulle man säga, om man ska vara lite teoretisk då, att den håller på att bli lite bipolär, att det blir två stora block, två stormakter, och det här kommer på som kolliderar med varandra, och det kommer påverka alltså möjligheterna för internationellt samarbete på massvis med områden. Och vi kan ju se då redan nu, tittar vi på Europa till exempel, så pressar ju USA Europa att inta en mer negativ attityd gentemot Kina då. Man vill att NATO ska börja engagera sig i den Stilla havsregionen då, eller den Indo-Pacifiska regionen som man säger. Man vill inte att liksom kinesiska bolag ska få bygga ut 5G-nät i Europa och sådär. Så att det är en väldig press på många parter här att välja sida i den här konflikten. Och när världen blir bipolär så krymper utrymmen av att vara neutral. Och att försöka vara neutral kan komma med väldigt höga kostnader. Och det här gäller ju inte bara enskilda stater. Det kommer vara press på Sverige. Sverige försöker navigera det här, men det gör alla stater. Men även enskilda aktörer och företag. Vi har ju sett hur Hennes & Mauritz till exempel alldeles plötsligt hamnar i blåsväder och tvingas uttala sig i frågor man kanske helst skulle vilja vara tyst i då, om, va? Och så kanske då företag blir symboler för den här konflikten, och så hamnar de i svårigheter. Så det här påverkar från stora andra stater till liksom enskilda företag. Och till och med enskilda personer. Influencers kan inte heller samarbeta med vilka företag som helst. Absolut. Va? Och tittar vi från amerikansk sida då, så är det ju så att under Trump då talade ju Rex Tillerson, var utrikesminister, om då Monroe-doktrinen då, att det handlar ju om att hålla stormakter utanför Latinamerika och Karibien och såna här saker, att man liksom tittar på sitt närområde och börjar styra sin politik gentemot att försöka hålla Kina utanför här. Mm. USAs Afrika-strategi under Trump då, den var också då att den
överordnade principen handlar om att försöka hålla liksom stormakter utanför Afrika, och så ska man låta ekonomisk utveckling, miljö och alla möjliga sådana här frågor, handel och sådär, de är underordnade det där målet. Och det kommer nog inte vara någon skillnad även där, va? Så att från amerikansk sida så är det liksom konflikten med Kina styr USAs strategi gentemot i stort sett alla regioner. Så att det blir en, konsekvenserna är enorma, och även på kulturens område, du var inne lite kort på det här, men just det här att influencers men även andra då hamnar i positioner här, hur ska man ta ställning i den här frågan, ska man arbeta med Kina? Vi har ju sett svenska, alltså Sara Larsson som gjorde reklam för Huawei, va? Och sen nej, det är inte populärt längre, och det här kommer nog skärpas också, va? Och då får vi ju det här. Man ska vara försiktig med kalla krigsanalogier, men att den här kulturbiten kommer också att det kommer att bli konflikt även där. Men Johan, är det likadant då i Kina, att man inte vill se kinesiska stora personligheter som influencers eller stora företag samarbeta med västliga företag eller personligheter? Det skulle man kunna göra så länge man inte motsätter sig, så länge man inte någonsin kritiserar det kinesiska systemet eller kinesiska intressen. Men även där så hamnar man ju på en knivsägg lite grann, som Björn är inne på, att, och även du det här med influencers, och att det blir väldigt politiserat vad du gör, det du gör. Jag tror både företag och individer kommer bli allt mer försiktiga i sina uttalanden vad gäller USA och Kina, för att man inte vill stöta sig. Och man kanske inte har några grundläggande politiska intressen till att börja med, men man dras in i den här konfliktsfären ändå. Påverkan med företag är också väldigt intressant, det här med att produktionskedjor, man börjar se att de eventuellt, eller åtminstone strategiska sektorer som vi pratar om, 5G och Huawei och framförallt halvledare har väldigt mycket pratat om senaste året, att de typ av strategiska sektorer blir ju allt mer, tenderar gå mot en riktning där det kanske måste tudelas, och där då företag kanske måste konfigurera om sina leverantörskedjor, att kanske göra ett Kina-läger och ett västorienterat läge, om det överhuvudtaget går, vill säga, för man ska komma ihåg att de här leverantörskedjorna likväl världen är mycket mer globalt integrerade idag än vad det var under kalla kriget. Så det är kanske den stora frågan framöver här, till vilken del överhuvudtaget går att tudela de här två ekonomierna. Ja, precis. Hur är USA och Kina beroende av varandras ekonomier? Hur skulle ni beskriva det, den relationen? Ja, så de är ju djupt sammanflätade, så att USA har ju förlagt väldigt mycket av sin produktion i Kina, och det har man ju nu vaknat upp till då, att man är väldigt beroende av kinesisk industri på alla möjliga områden, inte minst då det medicinska. Och hur sammanflätat man är med alla de här produktionskedjor och leveranskedjor och så här, det vet man ju inte riktigt, va? Och globaliseringen har ju pågått nu i decennier, och många produkter, de består ju av, det kan ju vara hundratals komponenter i en produkt som har olika ursprung och förfinats på olika ställen och sådär. Och ingen riktigt vet ju hur de här kedjorna ser ut, för ingen har riktigt haft incitamenten att faktiskt noggrant kolla, och det är extremt kostsamt att göra. Så nu försöker man försöker bilda sin uppfattning om hur sammanflötad är man, och går det att nästla sig ur det här? Och från amerikansk sida så var det ju, man pratade om det här decoupling, eller att frikoppla sig eller göra sig mindre beroende under Trump, och även lite kanske innan, men då handlade det framförallt om produkter som var känsliga för den amerikanska försvarsindustrin och sådär. Men sen har det här kommit att vidgas väldigt då, inte minst på grund av pandemin då. Men man är ju samtidigt då helt klar på att det går inte att frikoppla sig helt. Men den här idén om att reducera beroendet, det är någonting som kommer pågå länge, och det kommer skapa störningar i det internationella ekonomiska systemen då. Och det kan också få, eftersom det är så komplicerat, så försöker man frikoppla någonting. Det är svårt att veta vad konsekvenserna är, va? Det kan ske mycket oförutsedda konsekvenser då, av det här också. Men det är nog ingen som riktigt vet hur beroende man är. Nej, just som Björn är inne på, det är så extremt integrerat och komplext, och det finns ingen som har översyn på, eller insyn, översikt kan man säga då, på hur
till vilken grad man är det, så att säga. Och till vilken grad det är möjligt att helt frikoppla sig själv. Men sen finns det klart, det finns ju båda länderna har sina för- och nackdelar. Kinas styrka är att man har en enorm stor marknad som gör nästan till oundvikligt för väldigt många företag att, att inte verka på den. Särskilt som Kina växer större och får mer klass som har allt större köpkraft, så växer ju den styrkan, så att säga. Sen har man också hela tillverkningsindustrin i Kina har ju det finns inget land som kan matcha det i form av att man har en infrastruktur, man har leverantörskedjor, man har en relativt välutbildad arbetskraft som finns på plats, att säga. Så företag kan ju liksom ta ut vissa delar av det, men man kan aldrig, ska jag säga, man kan aldrig lämna Kina helt. Från amerikansk sida så är man ju ändå i framkant väldigt många nyckelteknologier, och många av de här teknologierna är det Kina vill ha, så man inser att det måste man från kinesiskt håll fortfarande komma åt på något sätt, så att säga. Kina vill ha sin lång tid tillbaka via att bli självförsörjande i vad man kallar nyckelteknologier. Det sträcker sig långt tillbaka från åtminstone 2025-2026 åtminstone. Så båda har ju sina för- och nackdelar med det. Och sen återigen, ekonomin är så himla global idag så att det är väldigt svårt att avgöra bland vad som är vem som har mest, mest leverage mot den andra. Men är det inte riktigt bra då? Att de är beroende av varandra, då kan man ju inte vara för osams kanske. Ja, kort inlägg här då med att just det här som jag var inne på, bara det här med att tekniken, att det tekniken är lite grann fronten i den här konflikten då, att Kina vill åt de här teknologierna på olika sätt, och USA vill ju naturligtvis vill ju skydda dem och menar ju att Kina ägnar sig åt att försöka på olika sätt, ibland med lagliga medel men också med olagliga medel, med stöld och sådana här saker eller korruption, spionage och sådär, att försöka komma åt de här teknologierna. Så att teknikfrågan, teknologifrågan, det är liksom frontlinjen i den här konflikten, eller en av frontlinjerna i alla fall. Och sen naturligtvis, ja, att ekonomierna är sammanflätade. Det är ett klassiskt liksom liberalt argument att sammanflätade ekonomier gör att det blir rationellt att starta krig och konflikt och såna här saker, för det blir så dyrt och så. Och det sa man ju även före första världskriget, va? Och sen blev det ändå krig. Och här är det ju då att, ja visst, så kanske det finns alltid motkrafter i olika länder som naturligtvis säger att det här kommer, vi måste deeskalera här och sådär, försöka skapa samexistens, möjligheter för samexistens. Å andra sidan så är det ju så att på grund av att man är sammanflätad så dyker ju så många konflikter upp också, va? Det skapas en mängd friktioner, va? Det vi ser nu med Trump, det är ju ett handelskrig. Det hade ju inte funnits om inte ekonomierna kanske var sammanflätade, va? Så att det är inte självklart att det där liberala argumentet gäller, så att säga. I rapporten Great Power Perceptions skriver ni att det finns olika uppfattningar om Kinas territorium. Utveckla det lite. Ja, i territorium, kinesiskt perspektiv så är det ju med att man ser kinesiska territorier som strikt kinesisk angelägenhet. Och det ska inte USA överhuvudtaget blanda sig i. Kortfattat så. Och USA, Björn får gärna fylla i här, men USA sitt perspektiv, man har ju ingen åsikt i suveränitetsfrågor allt som oftast, men däremot så anser man att Kina var allt för hårt för allt för kompromisslös i hur man hävdar de här territoriella anspråken gentemot andra länder. Ja, det här återknyter ju till det vi sa också tidigare om de regionala konflikterna eller regionala konsekvenserna av den här konfrontationen, och då är det ju så att USA har ju en rad allierade runt, som ett bälte runt Kina. Och Kina vill ju, de ser ju sig själva som att USA försöker ringa in dem. Och att många lyssnare här vet ju säkert om de här, att Kina har byggt konstgjorda öar och hävdar de här olika territoriella anspråk kraftigt för att kunna flytta ut sina positioner, och på de här konstgjorda öarna så placerar man ju då olika typer av missiler och såna här saker. Och det här handlar ju mycket om då att kunna, man vill inte vara sårbar för den amerikanska flottan och sånt här. Och staterna som finns då runt Kina här, deras säkerhetspolitik handlar ju väldigt mycket om relationen till Kina. Och kan Kina på något sätt skärma av många av de här öarna eller liksom flytta fram sin position, så kommer det bli svårare för USA att komma till undsättning
riktning va, om någonting skulle ske. Va. Det här gäller ju framförallt Taiwan-frågan då. Va. Och om det är så att nej, men Kina har byggt upp ett så avancerat försvarssystem här och avstånden är så enorma här vid Stilla havsområdet att det är svårt för USA att komma fram i tid, då kanske de här staterna i regionen, de kanske måste kalkulera om sina strategier och sin inställning gentemot Kina. Så att genom att göra det här så kan Kina förändra den strategiska kalkylen för många länder i området. Så USA är inte direkt involverat i den liksom, och tar ställning i den juridiska frågan angående en specifik ö. Däremot så ser de att Kina flyttar fram de här positionerna och det får de här konsekvenserna. Och därför rustar USA upp sin flotta då och vill försöka utveckla system för att kunna ta sig in nära Kina snabbt. Va? Det är det mycket liksom, de amerikanska försvarsdoktrinerna och sånt där handlar om just nu. Då. Just det. Och vilka frågor kommer vara heta potatisar de kommande 1-2 åren? Vad kommer vi få höra mer om i media till exempel? Alltså teknologin eller den ligger i centrum väldigt mycket för konflikten mellan USA och Kina. Alltså för att båda länderna som jag var inne tidigare på, de ser att framtidsteknologier det är det som avgör huruvida man till vilken grad man kommer kunna ha inflytande i världen. Sen är, jag tror att Xinjiang-frågan kommer inte Kina komma ifrån, utan vi ser en allt större press från omvärlden och Kina strätar emot allt mer där också, men den frågan kommer vara väldigt het, tror jag. Sen Taiwan-frågan kommer inom närmaste åren. Taiwan-frågan är nog den frågan. Om det finns en fråga där Kina och USA skulle kunna hamna i krig om, så är nog den främsta frågan. Inom närmaste 2 år är det inte sannolikt alls, men den spänningen kring Taiwan kommer också öka. Inte Hongkong? Jo, Hongkong också kommer vara där, men någonstans finns det mycket. Det finns mycket mindre USA kan göra vid Hongkong idag. Hongkong ingår trots allt under kinesiskt suveränt territorium. Men givetvis kommer Hongkong fortsätta att pötta upp som något USA och Kina inte håller med varandra om. Ja, inom de närmaste 1-2 åren pratar man också om det här, vad som kommer komma upp i media, så kan det ju vara så att vissa sådana här bråk om olika teknologier kanske inte alltid hamnar i media på samma sätt som en del andra saker som säljer bättre då, men Taiwan-frågan som vi var inne på, definitivt, det här beror ju på lite grann vems media, vilken media, va? Så i Stilla havsregionen och i Australien och sånt, där handlar det ju väldigt mycket om närområdet och den typen av frågor, det skriver vi ju inte så mycket om i svensk press då. Arktis är också en sån där fråga som kanske när isarna smälter där uppe så förändras det strategiska landskapet och det är någonting vi kommer att höra mer om. Det är ju redan ett ganska sådär hett område då. Men jag tror väl att just när man tittar på media så tror jag ju att de ideologiska frågorna och de här kulturfrågorna, att många menar ibland att kulturen går lite före andra saker, att just bara häromdagen då när John Cena då, den här kända showbrottaren som försöker bli filmstjärna då, ska jag lansera den här Fast and Furious-filmen då. Det här återknyter till lite vi har talat tidigare då. Ny film om det här bilgänget då, då, som är väldigt populär i Kina då. Han råkar på en presskonferens i lanseringen av filmen säga att Taiwan är ett land, varpå då Kina, Johan var inne på att kineserna är väldigt snabbt kritiska här, och då är det ju risk för att filmen bojkottas då. Då går ju han ut och säger på mandarin här, håller en presskonferens där han ber om ursäkt och sådär, och då så hugger ju då amerikanska medier på att den här showbrottan liksom fjäskar för Kina, va? Och det här blir på något sätt vi kommer se mycket mer av den här typen av saker, va? Där liksom mänskliga rättigheter, eliters relation, amerikanska eliters relation till Kina och så vidare. Det här spektrat tror jag det kommer bli mycket mer den typen av historier som kommer dominera det massmediala landskapet då. Ja, det tror jag. Och ska man välja ut en enskild, alltså inom 1-2 år är ju, ska man välja ut en enskild händelse, kan tänka mig, Peking ska göra själva vinter-OS här nästa år. Och där börjar det komma röster här och var i världen om att hur man ska bojkotta de här olympiska spelen eller inte. Och det ska bli intressant att se var USA landar där. Om man kanske kommer fortsätta skicka sina idrottsutövare, men man kanske
inte skicka sina politiska representanter dit. Så det är en fråga jag kan tänka mig att i media kommer att diskuteras i tilltagande grad. Ja, och där blir det också intressant hur amerikanska, alltså idrottare tar ställning då. För det har ju varit mycket bråk om den amerikanska då NBA-basketen, hur LeBron James och James Harden, alltså storstjärnor, har intagit pro-Kina-positioner i många av de här kontroversiella frågorna rörande Hongkong och Taiwan då, bara för att NBA är så stort i Kina. Så att där kommer nog media titta på hur idrottarna agerar och fall vilka utspel som görs. Amerikanska idrottare är duktiga på att göra politiska statements. Ja, lite grann åt båda hållen kanske också då. Så att det där blir någonting som media kommer skriva om i alla fall, om man säger så. Ja, LeBron James är ju, tror jag, inte särskilt populär längre i Hongkong och Taiwan efter det sina utspel. Men sen är i USA, som sagt, han är väldigt aktiva i de sociala frågorna. Har ni några personliga favoritfrågor som ni ser fram emot att följa? Ja, det är svårt. Alltså det här, för det första är det ett fantastiskt privilegium vi har som får ägna vårt arbetsliv åt att studera de här frågorna. Sen nu här på FOI är ju vi är ju säkerhetspolitiskt orienterat, så att jag gillar ju att följa de frågorna och alltså, liksom den militära utvecklingen och vad som sker. Det är ett spår som jag tycker är väldigt spännande. Teknikfrågorna är också superheta och intressanta, men sen också de här kulturfrågorna är också väldigt, väldigt spännande då. Även om kulturfrågorna kanske är lite mer mitt personliga intresse och sen säkerhetspolitiska frågorna blir mer mitt professionella intresse då. Men allt påverkar ju varandra, kan jag tänka mig. Det påverkar varandra. Det är svårt, som sagt, det är väldigt svårt att hålla de här sakerna isär. Men det är kul att följa, även om det är utomordentligt allvarliga frågor också. Ja, och det här är en enorm relation. Nu, alla bilaterala relationer har såklart ett enormt spektrum av diverse frågor. Men när det gäller USA och Kina så är det täcker verkligen allt, känns det som. Mm. För att det tar in regionala, globala och lokala perspektiv på ett sätt som andra bilaterala relationer inte mäktar med. Jag tycker angående särskilda ämnen i sådana fall, jag menar, Taiwan-frågan kommer fortsätta vara väldigt, väldigt intressant att se hur den kommer gestalta sig. Sen, som Björn är inne på, teknikfrågan och vad som kommer hända med den här produktionskedjan, till vilken del har tagit det möjligt att rekonfigureras eller vad som kommer hända med dem helt enkelt. Och det kommer ta mer än ett par år innan vi vet svaret på det, såklart. Och vilka lästips vill ni ge lyssnare för att man kanske ska få en mer flerdimensionell bild av den här relationen? Jag täcker ju framförallt då amerikansk politik, och då blir det väldigt mycket amerikanska statsvetare, amerikanska politiker och sådär som skriver då, och det är en ganska svår fråga, för att vi har det här som, för att återknyta det till vad som sades i inledningen, det här att under 90-talet och många år framåt så hade man en väldigt positiv bild på Kina. Att Kina skulle förändras. Va? Så det var många texter och böcker som punkterade det. Och sen nu har vi fått den här omställningen, och nu får vi mycket alarmistisk liksom, litteratur. Då många poängterar de här skillnader, konflikter och kommande krig och sånt här. Där många går lite, kanske alldeles för långt. Va? Så det kan bli onyanserat åt andra hållet. Då. Så att jag skulle vilja slå ett slag kanske då för Hank Paulson då, för finansministern och vdn för Goldman Sachs investmentbanken då, som skrev en bok som heter Dealing with China, som är mer nyanserad och kanske lite mer sån här bakom lyckta dörrar förhandlingar och sådär, och hans observationer där, den är intressant och nyanserad, så att det är mitt boktips då. Ja, alltså vi läser ju väldigt mycket västerländsk, framförallt amerikansk media, så det är ett tips jag att gå in och kolla på kinesisk media, det vill säga China Daily, Global Times, People Daily, för att se liksom hur Kina uppfattar världen och framförallt USA i det här sammanhanget. Då. Sen det finns en artikel som vi också använt i den här i vår studie av en kinesisk forskare som heter Meng Wei Zhan, artikeln heter Is China's International Relations Academic Community Becoming More Anti-American. Den är intressant för den tar upp framförallt då kinesiska akademikers syn på USA, men också vilka typer av institut som är
mer inflytelserika än andra. Och det är en ganska nyanserad beskrivning och ganska intressant nyanserad beskrivning av den kinesiska akademiska världens syn så att säga på USA. Så den är intressant. Så jag kan också rekommendera en bok som två Wall Street Journal-journalister har skrivit om just USA-generationen. De heter Bob Davis och Wei Ling Ling och boken heter Superpower Showdown: How to Battle Between Trump and Xi Threatens a New Cold War. Och där går man då igenom från båda perspektiven så gott det går hur förvecklingarna fortlöpte när Trump kom till makten och det här handelskriget med USA och Kina. Ja, och så skulle jag naturligtvis vilja tipsa om vår rapport då, såklart. Lättillgänglig på FOI:s hemsida då, så det är bara att ladda ner. Great Power Perceptions. Vi länkar såklart till alla lästips på www.foi.se/rapporterat. Tack för att ni kom hit. Jag är övertygad om att vi får anledning att återkomma till det här ämnet i framtiden. Tack så mycket. Tack så mycket.